Okej, hej allihopa och välkommen till en ny vlogg. Idag så är vi på väg mot Åland. Men vi håller på och packar och sådär. Och ja, jag var tidigare redan idag i Jakobstad. Men så får jag hem på morgonen och nu är jag då hemma, har packat och duschat. Och släger upp det så här. Alltså kan ni ta ner håren för tiden. Men ja, nu så ska vi fara iväg mot Åland. Jag är ganska taggad, vi ska vara där en hel vecka. Så vi får se hur mycket jag vloggar. Men det kommer bli jätteskönt. Men ja, så klockan är nu då alltså 15.03. Alltså vi kör nu då ner till Åbo och sen så far båten i 8. Kvart från 9 tror jag det var någonting. Så jag ska sitta i bilen hela dagen. Men det är ändå ganska skönt. Eller jag ska som på studentskrivningarna nu. Det är som min agenda hela de här två kommande veckorna. Då jag åtminstone ska vara ledig från jobbet. Så att ja, för jag har ju studentskrivningar sen ganska tätt in på när vi bor i skolan igen. Eller inte helt tätt. Alltså det är nu någon månad. Men jag menar jag har ett fullt schema också. Så att jag hinner inte öva så mycket. Men yes. Nu är det sommaren. Vi ska inte tänka på skolan. Fastän jag måste typ göra. Men ja. Nu det här. Börjar vi far iväg. Hoppeligen har jag fått med mig allting jag behöver och vill ha med. Snorsman redo. Det är Biggen. Se, han har haft ett sår under halsen. Biggen, se här. Jag vet inte, ni ser där att det är typ svart. Jo, han har haft någon sån här granitsår. Redan född i den. Ni ser där. Stockor. Får du vara med? Nu är vi på Ikea. Klockan är här på aftan. Klockan är 19.29. Vi ska äta. Det var bra. Och då har jag också. Jaha. Vi kom samtidigt. Okej, sådär. Nu är vi på båten, nu har vi kommit land, parkera och ja, vi har de maskar på oss som tur, men hälften har inte pint, så Men yes, vi ska äta någonting och sen ska vi se på EM också, för det är EM-final idag. Så nu går vi bara runt och kollar vart allt ska vara. Här ska i alla fall en final visas. Eller finalen visas. En fjärdedel av Åh, it's broken. Okej, nu är vi här på tax-free. Vi har fått platser där vi är grejer. Och vi har som så här, vi typ talar med den här gruppen och kvinnan som är där. Så det är riktigt nice. Vi liksom vaktar platserna för varandra. That's very great. Så ja, men nu är vi på tax-free och sjukaste är att jag kan ju köpa alkohol. Alltså, jag har inte varit på alkohol eller baren eller någonting ännu. Och jag har ändå varit 18 i 11-12 dagar. 12 dagar, så... Ja, men vi får se om man shoppar någonting här kanske. Okej, sådär. Nu är vi framme och har gått till bilen. Just det, jag glömde filma att vi var eller köpte räksmörkos också som vi åt. Så det var riktigt nice. Men vad heter det? Alltså, shit. Jag talar med den. Vi kollar ju EM-finalen nu och alltså det var så spännande. Alltså det var så 17 spännande och kul där i slutet. Vad heter det, när det blev straffar och allting och alltså då märkte man, för först hade alla suttit tyst och nu så liksom alla bara... Och sen precis när den där sista straffen som var avgörande skulle skjutas. Nej. Vad gör du? Så då får ju tvn av. Alltså det var så konstigt så att alla var som såhär, vad 17 är det här? För att det får av liksom sådär precis när det avgörande straffen. Och sen så fick vi höra i andra rummet hur de höll på och skrek. Och vi bara, var 17. Så vi lagade på tvn igen och så såg jag att Italien hade missat. Så att de andra hejade alltså på England. Men sen så blev det ett Italien ändå vann. Vilket var bra. Får jag också lite rycka? Men nu så ska vi far till stugan. Allihopa. Hoppas inte att det blåser alldeles för mycket nu. Men nu är det måndag då, dagen efter. Jag filmade ingen när vi typ kom hem för att det var så sent och vi bara packade upp och sådär. Men nu är vi här. Fram och pappa. Här var vår stuga. Yes, men nu ska
Jag har bytt om. Ja, jag har kläder på mig. Det ser ut som att jag är en action. Jag har på mig sådär. Men det är skitvarmt. Men nu så ska jag och tvätta på mamma och pappas bil. För att någon ska typ komma och köpa den kanske. Så ja, jag tänkte att jag kan göra det. Så här har vi den. Ho strappato queste spine. Vivere. Amore, non ascoltare il canto di queste sirene. Io devi essere felice perché il nuovo mondo sta per arrivare. Så där, nu är jag äntligen klar med bilen. Klockan är 17:22. Shit, jag har hållit på länge. Men jag klarar det i alla fall. Här har vi då bilen. Köparna ska komma nu idag. Och så här ser det ut nu. Alltså det är ganska stor skillnad. Men jag har i alla fall fått bort allt damm och sådär. Och ja, alltså det är faktiskt stor skillnad. Sådär och sådär. Det är nice. Och så har vi tvättat utsidan nu då. Okej, så där, nu är köparna här. Och ja. Det tycks visst den var ganska fin. Eller nu så ska det ut och köra iväg. Ni ser där. Så det tycks visst bilen var fin. Och så där och så där. Så det är ju nice. Men alltså se vad fint det är. Alltså det är som. Alltså det är så galet fint och mysigt här ändå. Men ja, igår så köpte mamma och pappa en suppbräda. Så hoppeligen ska vi testa den nu någon dag här. Nu så ska vi nog äta någonting. Okej. Okay. Så nu är klockan typ 9. Och nu. Här har vi sommaroutfitten. Det är stövlar, det är mjukisbyxor, det är vinterjacka. Nej. Men det är lite kallt nu. Eller det är inte kallt men. Jag vet inte. Mm. Men nu så ska jag fara ner mot båten och stranden och grejer. Och jag har med väskan bara för att jag ska ha telefon med också. Så jag orkar inte ha allt i handen så jag tog väskan. Så görs. Och farsan ska simma. Kanske. Tror du han gör det? Ja, klart han gör. Si, så fint. Där forskning. Är det skönt? Och här har vi båthusen. Mm. Här har du utmålat för sig. Ja. Mm. Ska se om vi hittar några svanar. Okej, så där, nu är dagen efter. Och som ni kanske ser eller inte så har jag så skyttansvärd. För jag och mamsen var ute och sprang lite. Men jag fick världens brömsanfall. Alltså det åt på mig hela vägen. Så jag kunde inte svara någon längre för att alltså det var helt sick. Ser ni där? Mitt ena bett. Mm, yay. Och jag har bikini topp så ja. Men nu så ska vi i sol, eller sola idag också. Och så ska vi kanske ta upp den där superbredan. Så det blir nice, men klockan är nu just 11:55 och jag har duschat lite också för det var så sjuttons varmt, eller jag har ännu, så nu har vi på AC:n, men. Är det Dr. Phil? Ja. Okej, det ska jag se på nu. Okej, nu är AC:n riktigt högt på här. Men ja, klockan är 14:45 nu och jag har sminkat mig, gjort mig klar, vi har håret så här. För vi kom på en spontan, eller alltså min farbror kom hit på dagen och frågade om vi ville få ut med båten imorgon. Så därför måste vi få till stan idag. Vi har tänkt på imorgon egentligen, men ja. Så, nu är det ombytt här. Oh shit. Så där, nu är vi framme. Tror ni inte vad som händer? Jag glömmer telefon. Så nu får vi ta mammas, men se, det blev ganska bra locka nu ändå. Fastän det blev så här spontan och jag hade en kökshandduk. I håret. Very nice, very nice. Very fluffy. Visst. Men ska jag ta det här outfiten ändå? Mm. Ja, den får vara ljus och sådär. Ses, nu är vi här vid båtarna och ska ta lite pics. Okej, okay, sådär. Nu är jag och mamma här. Hallå. Och nu är vi här vid hamnen.
Det är väldigt, väldigt fint. Alltså det är sådana här grönt vatten. Alltså verkligen sjukt fint. Okej, så där, nu har vi farit in till stan. Det är väldigt pretty här. Okej, så där, nu är vi här vid matstället. Men jag glömde att vlogga såklart. Eller vi är vid mataffären. Så nu ska vi fara och köpa mat. Så här ser våra sallader ut nu. Men det såg ut så där. Så det var very nice, very nice. Men så nu så ska vi in på sparhallen och köpa mat. Okej, nu är vi då hemma. Och alltså man är skittrött nu, alltså. Oh my god, alltså jag har så sjukt i benen och allting. Men this was today's outfit typ. Eller jag böt också till en svart topp där ett tag för att det var så skyttans varmt. Vit grön kjol från NAK och en vit topp från NAK. Så yes, och nu så ska vi äta ost och sånt där. Så yes, eller äta som kvällsmål då. Här har vi kvällssnackset. Vi har bullor, vi har kex, vi har brieost, vi har... Det där är väl typ salami. Nu har kex och tuggkex och någon ost. Alltså vad är det här för ost? Och så sån där. Ja, men vi kör läsk.